Jag ska gytta. Gamla stugan som också är den stuga som är hundfri. Till och med en vask. Här 2x4 bäddar. Det vill säga 10 tillsammans med bäddarna i storstugan. Det stora rummet. Ska vi gå bort till den nya stugan. Aha. Utrymme för hundarna ute i farstun. Lite mindre än den gamla stugan. Och inga extra bäddar ute i stora rummet. Men 2x8 bäddar, tämligen likt den gamla stugan.